så vill jag ju kunna trigga igång någonting. Eh, när vi går på ett coin till exempel. Jag vill ju kunna på något sätt märka att vi har gått på ett coin. Samma sak när vi går till dörren så vill jag ju märka att vi har gått på den här dörren. Så dags att fixa lite grejer som har med sånt där att göra. Vi hoppar in i vårat eh, lilla spel här och eh, vi kan väl ta och eh, springa och titta lite grann. Vi får hoppa över de här. När jag kommer på Coin, det händer ingenting. Än. Och Samma sak när jag kommer till dörren, så tar det liksom stopp där. Det händer ingenting. Jag vill kunna lösa lite sådana här grejer så vi tar och fixar det. Där. Jag börjar med att ta flytta min dörr en aning. Jag tar och flyttar även de här prylarna lite grann sådär. Kanske framförallt så vill jag ta och flytta mitt coin. Jag vill kunna hantera vad som händer när vi går på ett coin, så jag lägger coin där nere någonstans. Okej, okay. om vi tittar på vårat coin. Vad behöver vi för att märka att vi har gått på coin? Vi behöver en trigger på det. På samma sak om vi tittar på våran dörr. Så dörren, för att märka att vi har gått på dörren, så behöver vi även sätta att dörren har en trigger. Triggen ger ju möjligheten att kunna snappa upp i skript att eh, någonting har kolliderat med den här. Så det där med skript, det känns som att vi behöver göra det. Vår Robotboy, den behöver vi ett skript på. Robotboy ska ju kunna göra saker och ting så vi tar och lägger på komponenten Robot Controller. Vi ser att det här, den här robotkontrollen redan har skript på sig. Den har ett skript som heter... Vad har vi alla skript? Skrolla ner lite. Vi har ett skript där som heter Platform character. Där är ett skript som ligger. Vi har något annat skript som ligger här nere. Så Det finns många skript redan. Vi kan ha många skript. Det är inga konstigheter. Vi drar in Robotboy-skriptet in i skriptskatalogen och ser till att öppna skriptet. Här ligger det lite saker. Vi tar och suddar bort det där till att börja med. Så, det första jag vill göra här är att kunna detektera om vi har gått på någonting. Så O T E Scrolla ner till On Triggerenter 2D. Observera nu att det är 2D som vi ska ha, inte vanliga On Triggerenter för den gäller bara för 3D-spel. Om vi krockar med någonting, vi kan väl kalla det vi krockar med för other, för det är ju något other som vi krockar med. Jag vill helt enkelt kolla vad är det jag krockade med. Så vi säger debug.log och skriver ut en liten felutskrift, någonting träffade och vi kan väl skriva ut namnet på det vi träffade och namnet finns ju other.name other.name, där ligger ju namnet på det vi träffade. Vi sparar, återvänder till Unity och trycker på play-knappen, Håller ett litet öga nere till vänster i skärmen. Vi springer på den, springer på den, men när vi springer på den. Jajamensan! Träffade coin står det här. Längst ner till vänster i bilden står det att vi träffade på ett coin. Och på det sättet så är det bra för nu vet vi att vi har träffat på ett coin. Vi kan hoppa vidare i spelet och eh, hoppas att när vi kommer fram till dörren så står det även där. Jajamensan! Här ser vi att eh, nere i bild så kom texten upp träffade dörr. Så nu eftersom vi har triggers så triggar vi även, eller vi triggar rättare sagt att eh, om vi träffar dörren så får vi reda på det och om vi träffar coin så får vi reda på det. Vad vill vi då ska hända när vi träffar på ett coin? Jag vill ta bort coin. Om jag plockar upp myntet så ska ju myntet försvinna så jag vill kolla om det jag träffade på var ett coin och i sådana fall vill jag plocka upp det. Jag tar bort skriften och säger IF det jag krockade med hade taggen COIN. Hur gör vi det då? Vi har ju en OTHER. Vad kan man göra med OTHER? Finns det möjligtvis någon compare tag? så det finns det. Om OTHER compare tag. Om den där taggen, det vill säga vi krockade med någonting som är taggat som coin. Bra, då vet vi att vi har träffat på ett coin. Vi kan skriva ut det som en debuggutskrift för att testa. Debug.log Vi träffade ett coin. Så och sen så kan vi väl ta och skriva ut en debuggutskrift för att vi har träffat på allt möjligt så att säga. Vi lägger till vi träffade eh, något oidentifierat. Oidentifierat. Så. När vi träffar någonting överhuvudtaget så tar vi först och främst och säger vi träffade något oidentifierat. Om det visade sig att det vi träffade på har en tagg som är coin i sådana fall så säger vi vi träffade ett coin. Vi tar och sparar, hoppar tillbaka till Unity och kör vårat spel. Klick på utan så. Jag hoppar över muren och nu när jag går på mitt coin. Här ser vi förresten att jag måste verkligen komma nära coin. Då står det här mycket riktigt nere i rutan. Där, är utan, där är utan. Vi träffade ett coin, så nu detekterar vi att jag träffade ett coin. Om vi hoppar bort till dörren så borde det stå vi träffade något på den. Vi testar. Vi träffade något oidentifierat. Jättebra! Nu har vi då detekterat att vi har träffat en coin. och Det vi vill göra är att plocka upp det här myntet. Jättebra! Så hur plockar vi upp ett mynt? Ja, vi tar och gör det genom att inaktivera myntet som det ligger just nu i alla fall. Hur inaktiverar vi något? Other är ju det som vi har krockat med other är ett gameobjekt och på ett gameobjekt så kan vi alltid sätta Set Active till true eller false, på eller av och i det här fallet så vill vi ta bort det, det vill säga Set Active False. Vi sparar och hoppar tillbaka till Unity. En play-knapp senare. Hoppar över muren. Nu när vi går fram på myntet så händer Jajamensan, vi träffade på myntet och myntet helt enkelt försvann. Eftersom det här är prefabs av naturen så kan vi nu dra in. Vi kan vi kan förresten ta vårat coin här uppe. Där har vi ett coin. Vi trycker ctrl D för att duplicera upp coinet. Så nu har vi flera stycken coin som vi kan dra in och släppa lite här och var för att helt enkelt se till att de ska försvinna ett efter ett. Vi sparar och testar det där. Hoppar över och nu går jag över ett mynt. Klick, det försvinner. Nästa mynt försvinner. Mynterna försvinner en efter en när jag går på dem. På grund av att jag har satt Set Active till Falls på myntena allt eftersom. som... Som jag går på myntena. Eh, nu har vi fixat eh, ytterligare en grej på vårat spel och eh, snart börjar det här ta sig tror jag. Tack och hej!